känns det att vara hemma nu igen? Jo, det känns bra, det känns konstigt. Vi har inte mycket mediebevakat här på gatorna. Här kanske bara 3-4 stycken. Hemma i Los Angeles är typ 30 stycken. Oj, konstigt känns det att säga 30, eller hemma i Los Angeles. Ja, men du är väl känner dig hemma nu? Det är väl bara bra? Jo, det är klart. Fast jag saknar hemtrakterna. Men... Ja, det är klart. Lycka till nu då! Tack! Det var roligt. Ja, det var bra. Ja. Varför är det så mycket folk här? Vad kan se? Jag vet inte riktigt hur jag ska ta det här med dig, Emily, men hur var det? Vad är det som har hänt? Det är någon som träffar dig. Okay. Där är han. Okej. Jag heter Joakim Nilsson, kommer från kriminalnämnden i Kalmar. Jag skulle ställa några frågor till dig. Var så vänlig och sätt dig ner. Så Emily, tillbaka i Sverige. Har haft mycket att göra? Jo, det är skönt att vara tillbaka sen. Och haft mycket att göra bara för namnet. Jag har hört att du kände Cornelia Emilsson. Stämmer det? Ja, det stämmer. Hur ser er relation ut idag? Vi har väl ingen vidare relation precis. Vi pratar. Och när ikväll vet jag. Vi pratade innan spelningen här idag. Hon var med ute och åt middag igår också. Vi pratade inte så mycket, bara ytligt. Vi hade fullt upp med att prata i telefon med agent Chris. Vi kollade upp flygbiljetter till min hemresa. Så har du pratat med henne igår och idag, säger du? Du har inte pratat med henne under konserten? Nej, jag var alldeles upptagen. Jag minns inget om jag träffat på henne. Du minns inte? Vad gjorde du under pausen mellan akterna? Under pausen var vi nere i källaren tillsammans med Karin. Min före detta stylist. Vi pratade och hon hjälpte mig med håret. Jag tänker säga som det är nu, Emily. Cornelia Emilsson har hittats avliden nere i källaren vid tidpunkten när du befann dig där. Du har motivet för dådet. I antalsrelation. Du är misstänkt för dådet. Men vi kommer att släppa dig ifrån tills vidare. Vi har inte tillräckligt med vis för att locka in dig för tillfället. Vi ska föra Karin, Fredrik, din livvakt och dina bandmedlemmar. Som har varit här idag. Vi ska inte försöka att läcka ut det här till media. Men du får inte åka tillbaka till Los Angeles förrän vi kan stryka dig från utredningen. Ring din agent Chris och säg att ni ska ta in på hotell. Förstår du vad jag säger, Emily? Mm. Mitt namn är Lena Eriksson och jag har varit på tidningen Vassum. Känner du igen mig? Jag har något bekant över dig, men om jag ska vara ärlig så inte jag sitta på mig själv. Jag har inte en intervju. Jag vill bara sitta och ta det lugnt. Ja, bra. Men jag är faktiskt inte ute på en intervju. Jag vill bara sitta och prata som män. Jag var där den här kvällen i kammarsalen. Jag kom fram till er som sa ja, visst nu minns jag. Ja, det blir ganska stor händelse här i media, och mot och sånt. Jag förstår att jag inte vill prata om det. Jag vet inte vad jag kan hjälpa dig. Rättegången är väl snart? Ja, men vecka exakt. Det är därför tillbringar jag tiden här i Stockholm. Liksom. Men vad gör du här om du jobbar i Kalmar? Jag är här för mina föräldrar. De bor här i Stockholm. Ja, föräldrar kan man inte få för mycket av. Jo, faktiskt. Men jag tror att jag kan hjälpa dig. Hjälp. Vad menar du med det? Har du skaffat en advokat till rättegången? Är det här typ vad du försöker utsöka? Typ skriva i tidningen? Nej, absolut inte. Min far är en advokatbyrå här i Stockholm. Han är en väldigt duktig advokat. Jag tror att han kan hjälpa dig faktiskt.
Jag tror att jag såg att det var skiljer. Jag har inte släppt mina kartor ännu. Det tycker jag är idag faktiskt. Jag kommer här för några timmar sen. Mm. Vill du träffa mig på? Vad finns det? Det behöver någon plats. Bra, vi kan åka med igång om du vill. Vill du? Okej, visst. Vad fint att det är. Kör du? Okej, absolut. Det är okej med det. Hej Elisabeth, hur är det bra för mig? Jag har köpt min pappa idag. Ja, han sitter inne på kundet med högra papper. Vi ska träffa honom så. Ja. Ja, men vänta då så går jag se till honom. Hej Emil. Hej. För det var Emil va? Ja, Emil Brooks. Så. Tack. Jag heter Lars Eriksson och jobbar här. Vill du ha hjälp med rättegången? Ja, om du har tid med det här fallet så skulle jag vara mycket tacksam. Jag har tid. Hej allihopa. Jag heter Joakim Nilsson och kommer från kriminalavdelningen i Kalmar. Jag anser att Cornelia Andersson blev brutalt mördad av Emily Brooks. Vi har lyckats skaffa fram flera bevis som knyter henne till platsen. Bland annat den här halsduken. Vad jag lyckats ta fram så är det din halsduk, Emily. Så länge inte du kan förklara varför den här halsduken ligger och är vid mordoffret nedblodad, så anser jag att du är skyldig till detta brott. Jag var nere i logen med Emily och sminkade henne. Jag har inte märkt någonting speciellt. Jag såg ingenting konstigt. Jag såg ingenting. Jag hade koll på Emilys spelning från sidan av scen. Jag försökte kolla så att allting var i sin ordning. Och sen i pausen så pratade jag med en av killarna som sköter ljuset. Fredrik Karlsson, man har hittat dina fotspår i en källare. Hur kan det komma sig när du inte var där nere? Ja, jag var nere i källaren. Jag var det. Fortsätt, Fredrik. Ja, det var jag som gjorde Cornelia. Jag tog Emilys halsduk och ströp henne långsamt och hårt tills hon slutade andas.